Hej på er och välkomna tillbaka till min julkalender. Idag är det den 15 december. Nu är det liksom 9 dagar kvar till julafton. Nu kommer man in i den här lilla dippen innan julafton. När man bara är så här, jag vet inte, är det en dipp? Är det bara för att 15 är ett sånt tråkigt tal? Jag ska säga att jag fick ju reda på en gång via en intervju. Jag visste ju inte att det var något konstigt. Men att jag har synestesi. När man säger synestesi, då låter ju det som att man har en sjukdom. Men det har inte jag, utan det enda är att jag ser ju allting i färger. Så att nummer 15 idag, som är den 15 december, är liksom ganska svart. Den är mörk, den färgen. Så jag har aldrig gillat talet 15. 8 plus 7, det är också fult. Det är ju så här mörkbrunt typ. Det är lite svårt att förklara synestesi för någon som inte har det. Jag har liksom alltid haft det så i mitt huvud. Typ när jag spelar piano, A-moll är liksom rött. F, det är grönt. D är vitt. B-moll är typ brun, blått, svart. Ja, det är jättesvårt att förklara. Alla ord har färger, men främst siffror, alltså tal och ackord för mig. Det är liksom där jag använder det. Men om jag verkligen tänker så ser jag ju också personer i olika färger. Och jag kategoriserar liksom olika stadsdelar i färger. Det är så jag typ lär mig nya låtar till exempel också. Jag kategoriserar verserna i olika färger. Helt omedvetet. Det var ju bara ett litet sidospår då. För att jag tycker att 15 december är en liten tråkig dag. Helt enkelt, för att den är mörk. Men så är det ju inte, utan vi sitter ju här idag. Och idag ska jag sjunga Have Yourself a Merry Little Christmas. Men först tänkte jag testa en grej, för att jag har skaffat en sån här nötknäckare. Jag tror att jag har blivit lurad. Nej, men jag skaffade den här. Dels tycker jag att den här var lite, jag vet inte, den var väl lite fin. Eller, jag vet inte om den var fin egentligen, men jag skaffade den här. För jag tänker mig att det här är lättare att knäcka nöt med den här än vad det är att knäcka en nöt med en sån här gammal klassisk. Då har jag skaffat valnötter. För att de här är störst. Jag var ju på Hemköp igår och då hittade jag bara valnötter och såna här hasselnötter. Men de är lite torra tycker jag att käka. Och mandlar, det är också lite tråkigt. För det har man ju alltid en påse i skafferiet. 1 kilo för att det ska räcka till all glögg. Kom inte ihåg vad det finns mer för nötter. Det är ju såhär paranötter, men sen är det någon mer nöt som jag brukar tycka om att köpa. Ja, kom inte ihåg. Saksamma, nu testar vi. Vi börjar med den nya. Det jag vet är att det kommer ligga skal överallt här nu. Så att, okej. Okay. Test av ny nötknäckare. Man blir typ rädd bara för att man är van vid de här gamla. Okej. Okay. Mos av valnöt. Jag gjorde nog fel. Men resultatet blev ju... jag vet inte. Det var svårt att kontrollera den. Riktigt svårt. Och nu kommer vi till den här gamla klassiska. Den här som man har vuxit upp med som barn. Man har suttit och bara klämt fingrar. Hur många gånger har man inte klämt fingrarna i en sån här? Extremt många gånger. Hur många gånger har det inte sprutat skal över hela stan? Okej. Okay. Alltså jag är typ rädd för dem. Nej, men jag vågar inte trycka till. Oh, jag tror jag fick en perfekt knäck. Nej, lite till. Det gäller ju att hålla rätt vinkel på den. Det kan ju vara så att det här var en bättre nöt. Eller så är det bara så att den här nya nötknäckan är bara bluff och båg. Nej. Hjärnan gick sönder. Ja, men ändå lite bättre. Här är en del. Ja, jag vet inte. Det kanske kräver lite övning med den här. Men jag känner att man har ingen kontroll med den här. Så att jag tror att jag föredrar en klassisk, gammal, hederlig nötknäckare. Boom! Nu är det dags för dagens låt. Som är Have Yourself a Merry Little Christmas. Och jag tycker att den här Judy Garland-versionen, alltså den är så fin och så här Disney-aktig och allting. Jag har gjort om den lite grann, såklart. För att få en lite Ida Redig-känsla på den. Så att idag tänkte jag dra fram gitarren. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light.
next year all our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. Next year all our troubles will be far away. Again, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us will be near to us once more, once more. Vi ses imorgon igen.